Då ska jag berätta lite om matspjälkningen. Matspjälkningen är ju alltså något som sker genom matspjälkningskanalen. Och här har vi då en bild över hur det ser ut. Vi har svalget och näshålan, munhålan. Sen så sväljer man ner maten i magsäcken. Vi har tarmpaketet och levern. Alltihop hör till organsystemet, matspjälkningsorganet. Till att börja med så har vi då munhålan. Och i munhålan har vi förstås saliv. Saliven består av flera ämnen som är viktiga för nedbrytningen och även för miljön i munhålan. Vi har vätekarbonatjoner som påverkar pH och gör det lite basiskt i munhålan. Det är ju för att motverka alla syror som lätt kommer in där. Sen har vi också antikroppar som ju är en del av immunförsvaret. Och antikropparna motverkar bakterier och virus och annat som kommer in den vägen. Det finns också lysosymer som är enzymer som dödar bakterier. Och sen så finns det mucin som är slem. Det är ju en vattenlösning, saliven. Det som är viktigt för nedbrytningen av maten som finns i munhålan, det är enzymet amylas. Som bryter ner stärkelse. Och om vi tittar här på nästa bild så kan vi se lite hur det ser ut. Man får in maten i munnen, man tuggar den med tänderna, finfördelar den och samtidigt så bidrar de här olika ämnena från saliven för att bryta ner maten. Så småningom så flyttar man bak maten med tungan bak i svalget och då går sväljreflexen in och strypblocket som kommer för luftstrupen stängt så att man inte ska få ner maten i luftstrupen. Och så går maten ner i matstrupen som alltså sitter bakom luftstrupen i halsen. Matstrupen är täckt med glatt muskulatur som trycker ner maten i magsäcken med så kallade peristaltiska muskelrörelser. Det innebär alltså att de arbetar neråt eller uppåt om man står på händerna. Maten kommer till magen oavsett i vilken riktning kroppen är. I magsäcken så har vi alltså då den matstrupen kommer till den övre magmunnen, sen kommer maten in i magsäcken och sen så kommer den så småningom vidare ut genom den nedre magmunnen. Så från munhålan så vi har ju saliven, men vi har också tänder som man tuggar med. Och sen går maten vidare, man sväljer. Och vidare till matstrupen. I matstrupen så har vi då peristaltiska muskelrörelser och de är då nedåt mot magsäcken.
Då kommer vi ner till först övre magmunnen. Och den ska hållas stängd. Så länge det inte kommer ner mat som ska till magsäcken. Inte matsäcken utan magsäcken. För om den övre magmunnen öppnas när den inte ska göra det, då kommer magsyra från magsäcken att komma upp i matstrupen. Och det svider och gör ont för att vi har väldigt lågt pH i magsäcken. Enda gången som det egentligen ska öppna sig, det är vid kräkning. Då ska ju maginnehållet komma upp. Och då kommer de peristaltiska muskelrörelserna att gå i andra riktningen. Så allting jobbar för att det ska komma ut istället. Och vid kräkning, så det är också en reflex. Då kan man inte stå emot det, utan då bara fortsätter kräkningen tills man har kräkts färdigt. Något som man pratar om ibland när det gäller kräkning är att man säger att man spyr galla. Och då menar man att man kanske spyr upp något som är lite gröngult. Det är alltså när man kanske inte har någonting att spy upp, när det inte är något maginnehåll. Då vill jag vara tydlig med att galla finns inte i magsäcken. Galla kommer inte förrän i tarmen. Det innebär alltså att där är ingen galla i magsäcken att spy upp, utan det man spyr upp är magsyra och magsaft. Och den kan vara lite gulaktig av olika anledningar. Men det är inte galla man spyr upp, även om man upplever det så, för det är förfärligt att spy. Särskilt när man inte har någonting att få upp. När vi kommer till magsäcken så rymmer den cirka 2 liter. Det här är ju individuellt och olika personer har olika stor magsäck. Magsäcken anpassar sig, precis som stora delar av kroppen gör, när man beroende på vad man utsätter dem för. Så om man jämnt äter väldigt mycket så kommer magsäcken att bli större för att rymma det som man stoppar i den. Om man jämnt äter mindre så kommer den att bli mindre. Och mättnadskänsla hänger ihop med magsäckens sträcksensorer. Det innebär alltså att när magsäcken känns utsträckt så blir man mätt. Och om man då jämnt fyller den med lite mer så kommer den då att anpassa sig efter det. Och så kommer man inte att känna sig mätt förrän man har ätit lite mer. Men om man istället lägger om sin kost för att kanske gå ner i vikt, så äter man jämt lite mindre och då kommer också magsäcken att anpassa sig efter det, och så kommer man få en mindre magsäck med tiden. Numera kan man också göra magsäcksoperationer där man tar bort en del av magsäcken. Och på så sätt så blir den ju mindre. Men även efter en sån operation så kan man töja ut magsäcken igen, vilket inte är alls hälsosamt. Så därför så brukar man säga att personer som ska få lov att genomgå en sån operation alltid måste ha börjat gå ner i vikt redan innan, så att intentionerna är tydliga och att chansen att lyckas vid den här operationen blir större. Men en normal magsäck rymmer alltså cirka 2 liter. Förutom maginnehållet som har kommit ner här nu kan man knappast kalla det mat längre, utan det här är ju liksom en gegga, maginnehåll. Så finns här magsaft. Lite konstigt namn, kanske det är inte direkt någon saft, men det kallas för det. Magsaften, den innehåller slem, saltsyra,
Och saltsyrans funktion är att denaturera protein. Det betyder alltså att proteiner som naturligt har en väldigt hopkryllad och viktig funktion i sin form kommer istället att bli långa och utsträckta. Och när de är långa och utsträckta så förlorar de sin funktion, men det blir lättare för pepsin, som också finns i magsäcken, att bryta ner det. Pepsin bildas från pepsinogen. Pepsinogen är alltså en inaktiv version av pepsin. Pepsin är alltså ett enzym. Så cellerna i magsäcken, de tillverkar pepsinogen, och som tur är så är det inte aktivt då, för pepsin bryter ner proteiner. Och skulle det vara aktivt redan i cellerna så skulle proteiner i cellerna brytas ner. Så det inaktiva pepsinogenet kommer ut i magsäcken och där finns saltsyra. Och det syra pH gör att pepsinogenet aktiveras. Här har vi alltså cirka pH 2 som är det som gör att det händer. Och då får vi pepsin som bryter ner proteinet till polypeptider. Maginnehållet är i magsäcken rätt så länge och bearbetas. Magsäcken har mycket muskulatur och vi har även peristaltiska muskelrörelser här. Men efter att det har varit i magsäcken så portioneras det ut i 12-fingertarmen som kommer efter magsäcken. Och det är små portioner. Så det går ut genom nedre magmunnen. Och till 12-fingertarmen. Vi har alltså små portioner. Anledningen till att det är små portioner är att maginnehållet är väldigt surt. Så skulle det komma ut jättemycket maginnehåll till 12-fingertarmen direkt, så skulle syran fräta på 12-fingertarmen och det skulle göra ont. Så det är viktigt att den nedre magmunnen fungerar som den ska. 12-fingertarmen är egentligen den övre delen av tunntarmen och skiljer sig inte från tunntarmen. Anledningen till att den heter just 12-fingertarmen är att den är ungefär lika lång som 12 fingrar på bredden. Så om jag har 10 fingrar här så 2 fingrar till. Så ungefär, så lång ungefär är 12-fingertarmen.